är det dags för dig att välja utbildning. Ett rätt spännande val faktiskt. Det påverkar ju resten av ens liv. Men hur ska man kunna välja i den här djungeln av utbildningar? Ja, dessutom tycker ju folk runt omkring en så mycket, familj och kompisar. Och därför är det viktigt att man känner efter själv vad man vill. Att du vet vad du vill göra. Fast självklart ska man ju ta hjälp om man behöver. En bra grej är att gå till en studie- och yrkesvägledare. De är objektiva och tillsammans så kan ni fundera ut vad som skulle kunna passa just dig. På studera.nu kan man kolla upp prognoser och framtidsutsikter för olika yrken. Glöm inte att det finns olika typer av utbildningar. Man kan plugga enstaka kurser eller hela program. Man kan plugga på distans eller så kanske deltid något för dig. Jag tror att det är bättre att satsa på någonting som känns hyfsat bra än att man väntar tills man är 100% säker. För det kanske man inte är förrän man har satt igång. Jag började med att välja område. Jag visste att jag ville plugga någonting inom samhällsområdet. Därför kollade jag vilka olika vägar det fanns att gå och insåg att det fanns en massa nya val som jag inte ens kände till. Men det viktigaste är ändå att det är du som bestämmer och ingen annan. Välj någonting som du tror på. Allt är möjligt.